Gävle är ju vårt säte. Gevalia betyder Gävle på latin. Allt är Gävle. Det här är Andas Gävle, hela fabriken. Här idag har vi lastat in i bilen jättemycket Gevalia kaffe till Gävleborna. Så vi är med och hjälper till i dessa tider. Tillsammans med Brynäs då, som är vår långsiktiga partner sedan ja, hur länge som helst. Så det känns ju kanon. Mm. 36 000 koppar ska vi bidra med till Gävleborna nu så de får sitta och dricka i stugorna. De som inte kommer ut och de som har det tufft.